Tack, fru talman. Min fråga idag ställs till justitieministern. Idag har det i Aftonbladet publicerats uppgifter om att regeringen om kort kommer att lägga fram en utredning om mer marknadsmässiga hyror på bostadsmarknaden. Hyresgästföreningen har reagerat mycket starkt på det här. Särskilt att det kommer just nu i den här väldigt allvarliga krisen som vårt land befinner sig i. Och oron är ju, kritikerna utgår från att det här kommer skapa mer oro och rädsla bland medborgarna. Så att mina frågor är ju helt enkelt om de här uppgifterna stämmer. Kommer det här utredningsuppdraget att levereras nu, att smygas ut under coronakrisen? Och vad är bakgrunden till att regeringen vill se högre hyror på delar av bostadsmarknaden? Tack. Tack så mycket. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, varsågod. Tack, fru talman. Det är ju ingen hemlighet att vi har arbetat med ett utredningsdirektiv. Det är en del av januariavtalet. Men ett par saker vill jag då bara korrigera. För det första är det inte ett förslag, utan det är ett utredningsdirektiv till en förändring som kan komma först om ett par år. En utredning ska jobba med detta först för att kunna bli färdig med ett system. För det andra är det här är inte marknadshyror, utan det här berör i praktiken ingen av dagens hyresgäster. Eftersom det berör ju inte det befintliga beståndet, utan det berör bara nyproduktion. Och nyproduktionen är ungefär 1% per år av det totala beståndet. Så att vad vi talar om är alltså inte någonting som får betydelse för dagens hyresgäster. Och det är viktigt att säga det, just för att man inte ska bli rädd för att nu tänker man införa marknadshyror i det befintliga beståndet. För det gör vi alltså inte. Det berör bara de som så att säga kommer att ta del av nya lägenheter först om ett par år. Och det motsvarar som sagt 1% av beståndet då det när det gäller nyproduktionen. Tack. Tack så mycket.